God morgon. Idag är det lördag, det är den 22 maj och klockan har blivit 11.07. Jag har alltså precis gått upp, jag har duschat, tvättat mitt hår, fönat mitt hår. Jag har ju då börjat föna mitt hår med en rundborste och det är ju fan det bästa som har hänt mig. För att mitt hår, det har aldrig blivit så här lent och så här fint i hela mitt liv. Och jag vet att jag snackade om det här i förra videon, men det förtjänas fan att prata om mer, fast jag har inte plattat mitt hår eller någonting idag. Och om det här var för typ 2 år sedan, då hade mitt hår aldrig, alltså aldrig sett ut så här ifall jag inte hade plattat det. Alltså det blir så jävla fint. En annan sak som är väldigt, väldigt jävla fin, det är att vi idag ska fira Vilma som har blivit 18 år gammal. Klockan är som sagt 10:10 nu och vi ska vara hemma hos Vilma klockan 4. Eller var det 4? Jag tror det var 4, för 4 är ju 16, ja precis det. Ja, vi ska i alla fall vara hemma hos Vilma klockan 4. Och det som är lite jobbigt, det är att det är inget tema, men man ska heller inte vara helt liksom svartklädd. Och det kan jag liksom lätt bli så. Så att vad jag har på mig, det är fortfarande en väldigt stor fråga som jag tyvärr inte har svaret på än. Men vi löser det liksom när vi ska byta om. Jag måste i alla fall käka lite frukost nu, känner jag. För jag har varit uppe sedan typ 9. Och då är frågan vad man ska käka. Ska jag käka pannkakor? Ska jag göra typ bananpannkakor? Jag hatar dock bananpannkakor, det är så jävla vidrigt, alltså seriöst. Jag fattar liksom inte ens vad grejen är med bananpannkakor, för att det blir ju inte gott. Alltså nu kanske jag är dålig på att laga mat liksom, det vet inte jag. Men bananpannkakor blir ju för jävligt. Alltså, så i så fall kanske jag bara gör vanliga pannkakor. Eller någon smooth eller någonting. Vem vet liksom, vem vet. Här har vi dagens frukost. Så vi har mango yoghurt och kvarg blandat. Så jävla gott är det. Testa på. Alltså det är svingott. Sen har jag en halv banan uppskuren. Jag har lite müsli. Och sen så har jag kaffe. Ja, så nu ska jag bara käka upp det här. Och sen om ett tag så ska jag möta upp Anna. Och så ska vi fixa oss tillsammans. Och sen så drar vi till Vilma. Nu har Anna kommit hit. Och klockan har blivit 14.42. Klockan är i alla fall 14.42 nu. Och vi ska sminka oss. Vi träffades så lite tidigare liksom, för att kunna ta lång tid på sig att sminka sig. Vilket jag inte är van vid. Jag brukar liksom sminka mig på typ en kvart bara. Men nu ska vi ta lång tid på oss. Okej, jag sminkar också på en kvart. Ja, men det är det. Alltså man sminkar sig liksom på typ så här 10 minuter, en kvart. Ja. Men nu ska vi sminka oss länge. El amor es tan corto, olvidarte, no, no, yeah. Los dos amamos de más, enamorado de tu mirar. Jag måste bara stanna upp här och slå ett slag för den här jäveln. Är riktigt, riktigt bra, alltså ni ser ju här, det blir skitsnyggt liksom. Och vi har faktiskt köpt det här kontorsticket till Vilma nu när hon fyller år. Vi har köpt kontorsticket, vi har köpt samma fast i rouge. Och highlight va? Mm-hmm. Ja, ja, tipsa på bara tipsa på liksom. Vad är det? MAC Rouge. MAC Rouge. Och dyr. I färgen Peach Twist. Alltså det är ju snyggt. I fucking recommend it. Mm. Och det bästa med de här jävlarna, det är att de håller så bra. Alltså jag fick den förra året. Jag fick den alltså för snart precis ett år sedan. Mm. Och ser ni hur mycket som är kvar? För att den är dryg den är. Så det är svinbra. No dejo que eso siga. Prefiero un te odio más un te quiero que no sea de verdad. Estoy bien, eso es lo que digo. Då är vi klara. Klockan är 3:10. Det tog oss hela 30 minuter. Gjorde det? Oj, vad bra. Gud liksom. Vi ska i alla fall byta om nu.
Så får ni se vad det blir. Det blir kul. Ja, så där då har vi bytt om. Så att säga, vi är klara med allting. Jag kan säga så här, min väst Sara. Sen har jag mina kostymbyxor. De kommer ifrån en AKD. Lite smycken. Liksom H&M då tror jag att det är. Så kan det vara. Sen ska jag också ha en skinnjacka för det kommer bli lite kallt. Och den kommer vara också ifrån Sara. Din tur, kör bara. Okay. Linne, Sara. Ja. Byxor, Dagmar. Oj, fokus, tack. Hallå. Smycken, Gant, Thomas Sabo, typ mammas förlovningsring tror jag det är. Din mammas förlovningsring? Jag tror det var någon jävla ring hon gav mig. Min syras gamla och en Dior. Och sen valde jag typ öringen. Estoy bien, eso es lo que digo. Pero me duele si respiro. El problema no es que hoy no haya nada, sino la verdad que nunca pudiste decirme. Yeah, yeah. Porque eres así. Men det är gästvlogg. Jag måste ju visa dig att jag kan det här nu. Ska han här visa vad hon kan? Och det här är bra grejer. Okej, det där är ganska kyligt faktiskt. Men det är så jävla bra. Det är så jävla... 10 av 10. Vadå? 10 av 10 poäng. Bara poäng? Det var lite tråkigt. Du får hitta en skala. Men 10 av 10. Om det är ja, jag vill se en gång till faktiskt. Ja, en gång till. No. Hallå, häng med då. En gång till. En gång. Jag vill inte vara med. Alltså det här är content. Jag är ju fan vloggare av rang. Jag skulle säga att det är en helt och klart godkänd insats. Åh, tack. Riktigt snyggt faktiskt. Snällt. Ska du ha hjälp med skorna? Jag tror inte det är så. Nej, det var. Nej, men hallå i stugan. Oj. Idag är det måndag, det är den 24 maj. Och klockan har blivit 15:36. Jag har haft distans idag och jag har också slutat för dagen. Och nu så hade jag tänkt att åka och hämta ut ett paket. Ja, och det är väl det. Jag har också på mig en body idag. Grön, väldigt fin faktiskt. Kommer från Boho. Och jag har aldrig beställt ifrån, förutom den här gången då. Men den är typ lite söt. Den är liksom lite fin så ändå. Jeansjackan kommer från Monkey. Det är faktiskt min mammas. Men jag såg den här i hennes garderob. Och jag bara, du, den tar jag. Skitsnygg faktiskt. Jättefin. Så jag ska övningsköra. Vi ska, eller mamma ska hänga med också. Snart. Jag åker själv. Snart. Men jag ska övningsköra till Coop. Hämta ut ett paket. Och sen kommer vi hem. Och så visar jag vad som finns i paketet. Jag har kommit hem ifrån Coop och klockan har blivit 17:32. Klockan har blivit 17 och, men alltså min mamma liksom. Där, klockan är 17:32 och jag hade nu alltså då tänkt att visa vad det är som ligger i det här paketet. Den här delen av videon är alltså i ett samarbete med Mappiful, någonting sånt, ni fattar, jag lägger in namnet här. Mappiful säljer alltså sjukt snygga posters, ramar och
hängare till då sina posters. Och det är så fint för att på hemsidan så kan du alltså liksom göra din egen poster. Du kan liksom lägga in egna bilder. Så det finns alltså väldigt många alternativ som du liksom kan personlighetsgöra din egna poster på. Eller så kan du liksom bara köpa färdiga. Jag har valt att köpa en färdig, men jag har ändå fått välja lite vad som ska vara på. Så jag tänker att vi öppnar här. Har vi röret där posten ligger. Okej, så först här då så har vi alltså en så kallad hanger. Visa mer hur man gör med den sen. Men här har vi då själva posten. Okej, det ligger jättefint i sånt här skyddspapper så att det liksom inte förstörs. Oj, oj, oj. Här, mina vänner, här har vi grejer. Här har vi alltså min poster som jag har beställt. Nu har jag då valt Göteborg. Och det var det jag menade med att jag ändå liksom har satt en liten liksom personlig prägel på det hela. För du kan alltså välja precis vilken stad du vill ha. Men jag valde då Göteborg för att jag tycker att den såg väldigt fin ut så här. Och jag älskar såna här poster, så jag tycker att det är så jäkla snyggt. Så en sån har vi här. Och det är liksom här den här hängaren kommer in då. Det är alltså såna här träramar typ. Så jag tänker att jag sätter på den på postern och så ser vi hur det ser ut. Jäklar vad enkelt, alltså driver ni med mig. Det är alltså såna här magneter. Så att alltså det har aldrig varit enklare att få ihop en sån här ram. Alltså ser ni på det här? Och den liksom sitter. Det här är det smidigaste jag någonsin har varit med om. Alltså riktigt, riktigt snyggt alltså. Riktigt snyggt. Och sen så ser det ut så här. Och alltså det här blev så jäkla snyggt. Och sen får man också med sån här snören. Så beroende på vilken färg du har på väggen som du ska sätta upp posten på, så har du liksom färger till allt. Och sen får du också med två såna här som du liksom fäster. Sen är det liksom bara att sätta upp den på väggen. Och det här är, nej men som sagt, jag älskar liksom sånt här. Det är så jäkla fint. Det är stilrent och det passar liksom verkligen överallt, i vilket rum som helst. Så jag kommer lämna en länk nere i beskrivningen. Ni går in, klickar på länken och köper hem era egna posters. Ja, det här blir också slutet på den här videon. Tack så mycket för att ni har kollat. Har ingen aning om hur lång video kommer bli och sådär. Vet inte riktigt hur mycket jag filmade i lördags. Men vi hoppas på det bästa. Ja, som sagt, glöm inte Mappyfull posters till allt och alla, till alla rum. Verkligen liksom, jättestort tips. Rekommenderar verkligen. Men ja, vi ses i nästa video.